Hallå, hallå och välkomna till en ny uppdatering i CSGO här. Det är dagen efter jag köpte kniven och förhoppningsvis kommer upp en Road to Knife-video ikväll. Jag vet att det heter Knife och inte Knife, men ja, det är roligt och det har kommit, jättekul var det. Och det har kommit stickers här, nya, dyra, svinbra. För det ska man köpa. Ja, nu är den här på väg att ta slut också. Eftersom att de rear den. Måste vi göra uppdrag? Eller inte? Men då finns det sådana här capsules här och eftersom jag inte köpte en kniv igår har jag inte råd med den här, men jag har faktiskt 0,93 kvar. Så jag kommer kunna köpa en sån här liten låda och öppna. Så vi tar och köper en nipp. Borde vara bra. Jag har inte kollat upp priserna innan, så det kan vara riktigt, riktigt dåligt. Men vi får se. Nice, nu köpte jag en sån. Så vi ser. Det borde ju finnas 5 autografer i den här då. Då vill vi ju helst ha Getroit. Det är ju legendariskt. Öppna mig här. Åh, oh, vad spännande. Det är en 50-delars chans och alla var blå. Kom igen. Ja, ah, det blev Exist. Han är ju också bra. Men Getroid är lite roligare. Får vi se om den här går att sälja för någonting. Antagligen inte. Här är min kniv. Ska vi se vad de kostar. Om det är värt att öppna sådana här. Antagligen är det inte det eftersom att det... Jag kan se. Får jag se ett pris här? Nej, 0,40 kostar de. Så då hade jag kunnat köpa den på market istället. Men nu öppnade jag en sån här capsule. Och jag kunde kanske ha öppnat den bättre, jag vet inte. Men nipp är ju, de är lite mysiga. Man hade nog fått mer på en Fnatic här i och för sig, men... Ja, skitsamma. Tack för att ni kollade på den här korta lilla videon när vi öppnar en liten capsule. Och så hörs vi förhoppningsvis i en annan video senare idag. Hej då.